wow, det kanske är den bästa dagen i era liv. Vi är på skidor. Wow. Och det är vilka skidor som helst. Du ringer här. Det är på Blades. Det är på Blades. Och varför är vi på Blades och inte på riktiga skidor? Jo, för vi har inga riktiga skidor. Alla är trasiga, men vi lyckades hämta ett par Blades. Hur tror du det kommer gå för Erik? Alltså jag tror det går bra, han har ju skidkänslan. Han har ju åkt skidor i många år. Stockholman, som han är egentligen. Men han är ju Årebo nu, så att... Alltså då borde det gå. Ja. Det Erik försöker med, det är att ta sig över så att han ska kunna göra en volt på Blade. Men vinden är emot oss. Det där såg inget skönt ut. Nej. Men alltså jag bromsade, jag trodde jag hade för hög fart. Vi testar en gång till. Ja, han kom precis över. Jag kom över, men det var äckligt, så vi kör på sista hoppet istället. Nej! Han är hög! Vad är det här? Det blir ett slam segment. Ja, det är bara slam. Det är skitsvårt ju. Så jävla stil, Bob. Hej då, Edric. Hej då, Oskar. Hej då, Erik. Kul att se dig igen. Luften. Clash. Vi hörs sen. Ja, det gör vi. See you later, dudes. Gås. Åh, skönt att komma hem från backen. Lite stel av alla kraschar, men jag försöker flytta ut från sin lägenhet. Så han kommer inte bo kvar längre. Så det här är hans gamla lägenhet. Så vi ska röja och bara flytta bort allt, för han ska inte bo kvar där. Men var inte oroliga. Nej, jag kommer inte flytta långt. Nej, jag flyttar bara hit. Jag flyttar hit och till resten av huset. Jag flyttar upp med Erik, för det kommer andra att ska bo här. Mm. Så nu ska vi flytta Oskars alla grejer. 5 meter ifrån, här bortifrån. Bam, så det kommer vara kaos här i vårt kontor. Jaha, det är redan lite kaos, men det ska bli mer kaos. Och sen händer det ytterligare en ganska spännande grej. Det kommer en tjej hit och ska bo här ett tag. Och hon kommer bo här med mig tills de andra flyttar in. Det är så mycket grejer. Oj, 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 nu har jag städat klart. Och det blev ju hur fint som helst. Kolla här. Jag kan inte tro att Oskar har bott här. Så det är här Oskar har bott. Han har haft en soffa, han har haft ett bord, han har haft ett kök, någon köksbänk, en tv, en hall, men den är fortfarande stökig. Så där får ni inte se. Så har vi ett sovrum här. Och så har vi en dusch. Här. Trevligt, trevligt. Duscherna. Sen har vi en bastu till och med. Här. Så här sitter vi. Psh! Har det jätteskönt ibland. Och så har han en toalett. Handfat. Och en toa. Ja, det är typ Oskars lägenhet. Förlåt, det finns också ett tillrum där Oskar sover. Oj! Och Jakob. Här inne sover Oskar. Och du har sovit här också några nätter. Ja. Det finns ju inte här. Det här är ju gårdagen. Ja, men det gör inget. Okej.
Jag finns inte här. Nej, vi glömde att spela in det här igår. All right. Nu kommer ni få hänga med på världens träningspass. Kom igen Erik, sista chinsen. Sista chinsen. Okej. I tjockärmat. För att få upp värmen. Det är min tjockärmen, du ska sätta ner den. Jävlar, du hade ju kraft Erik. Bra kraft kvar. Shit. Hur många gjorde du? Nästa. Sista. Var det räknas den? Ja. Ja, 10. Snyggt. Oj. Tungt. Nu kommer ju Andrea. Hallå. Hallå. Precis. Vilken timing. Hallå. Hej, hej. Hej, hej. Tja. Välkomna. Hej. Tja. Här. Kommer vi lite käk, hörni. Kolla. Hej. Hallå. Det var ju idealistiskt. Hej. Ja. Hallå. Hur mår du? Ja, bra. Tja Erik, det var ju vi som också i Stockholm. Vi har tränat idag. All right, då har nya inneboende kommit och det är supertrevligt. Mm. Så att vi avslutar här nu. Då ses imorgon. God natt. Hejdå!